Jag heter Roger Murray. Jag är inte helt svensk, ni kanske hör det. Lite brytning, så det blir lite roligt med ord ibland. Men det får ni leva med. Jag jobbar på .se. Jag är en tekniker. Så det, mycket mitt liv utgår ifrån teknisk synvinkel på saker och ting. Och mycket med liksom barnen också. Liksom. Jag jobbar med att minska risk. Och det är så jag ser på internet också med barnen, att jag minskar risken. Och där användning av internet och minska risken där. Men det är som ett system. Jag kan inte direkt ta bort ett system från internet och den är användbar överhuvudtaget. En webbserver utan internetuppkoppling blir inte så användbar. Det blir inte så jätteroligt. Och ett barn som inte får tillgång till internet. Har ni varit på semester med barnen och de undrar vart är wifi? Vart är internet? De blir inte så roliga heller. De vill ha sin wifi. Sen har du Dylan här. Ska du komma in närmare? Så har vi var här. Ja. Vem är du? Dylan Murray. Okej. Okay. Du är min son, eller hur? Ja. Vi har övat det här, men han är min son på riktigt. Jag är pappa på riktigt, så det är lätt risket att det spår ur. Och det blir inte alls som vi tänkt, men ja. Vill du hålla i den? Nej. Ja. Nu är det spår ur. Är det bra? Ja. Okej, okay. Är du beredd? Ja. Nu kör vi. Ja. Vad betyder integritet? Det betyder typ att man behöver privat utrymme och sånt. Så börjar det inte. Övning i färdighet. Bra. Så det var privat där. Vad betyder privat? Att du behöver privat utrymme och du kanske har privat konto, privat lösenord. Lösenord är privat? Ja. Ja. Det är ingenting man vill dela med sig. Nej. Känner du någon som delar med sig det ibland? Ja. Du behöver inte säga vem. Vi vet vem. Nej, ja. Ja. Vad tycker du om det? Dela ut med sin lösenord? Inte direkt smart. Nej. Men vad tycker du om att liksom, dela ut sitt lösenord? Liksom, vad är risken där? Vad kan hända? Nej, men det är bara sprids. Det sprids, ja. Eller hur? Om du berättar för en, vad sa Kristina? Hon sa, berätta för en, hur många berättar man för? Typ 3 som gjorde hela världen. Hela världen. Hela världen. Ja. Så enkelt är det. Vad är privata saker? Har du några privata saker du vill inte dela med dig här? Ja, det har jag. Okej, bra. Då ska vi inte gå in på det. Liksom, när du delar ut någonting på nätet? Ja. Är det privat då? Nej, det visar ju det. Det visar det? Ja. Hur snabbt blir det inte privat? Snabbare än blixten. Snabbare än blixten, nästan direkt. Ja, precis. Nu har vi hoppat fram här så jag måste scrolla lite och se vart vi är. Så vi har ingen slide, jag kanske ska be om ursäkt så ni får bara titta på oss hela tiden. Vad tycker de med barnen inte delar med sin privata grejer? Det var inte så smart. Och just det där, men när man delar med sig någonting. Ja. Och det går blixtsnabbt och kommer ut på nätet, eller hur? Ja. När man delar med sig. Ja. Har du kontroll på det längre? Nej. Du har inte det? Nej. Man kan ju kopiera det. Man kan kopiera det. Så snart jag lägger ut någonting på nätet, då kan någon annan kopiera det. Japp. Kan det vara borta? Eller det blir inte borta, eller hur? Nej. Så liksom, vad är saker man kan dela med sig på nätet? Kan man dela? Man kan dela med sig bilder. Bilder, ja. Något mer? Man kan... Jag vet inte så mycket. Allt jag håller på med är Instagram. Så. Du håller på med Instagram, det är bilder. Så du tänker på bilder när du... Ja, bilder. Ja. Men vad gjorde vi häromdagen när vi ska öva för det här? Kommer du ihåg hur vi övade? Vi spelade in. Vi spelade in det. Var spelade vi in det? Hemma. Ja, men jag menar, okej, vart? Det är intressant. Vi var hemma. I köket. Vi satt där. Hade lite musik på, eller hur? Ja. Det var ganska trevligt. Vi borde göra det oftare. Nej. Nej, okej. Så är det. 10. Ingen mer kvalitetstid. Okej, men jag spelade in det på min telefon, eller hur? Ja. Så pratade vi lite, så kom vi in på grejer som var privata, eller hur? Mm. Det bara, liksom, vi pratade så ramlade in, men vi håller på att spela in där. Mm. Och sen pratade vi, så kom vi in på grejer som plötsligt var privata och planerat. Ja. Och då sa jag, oj. För vi pratade om någonting som var inte våran grej. Vi pratade om någon sak, det var inte våran sak, det var någon annans sak, eller hur? Sak. Ja, men jag ska inte säga vem eller vad. Nej, vad eller vad? Verkligen inte, jag får inte göra det, eller hur? Nej. Jag kan. Ja, det kan när som helst. Ja, men får jag göra det? Nej. Jag borde inte göra det, eller hur? Det är Nej. Inte bra. Nej. Du är dum.
Nej, då är jag dum. Ja, det håller jag med om. Men det som hände var att jag håller på att spela in det. Ja. Och då, så snart vi hade sagt någonting och jag spelade in det. Så kunde du stänga av och så är ditt. Så var det mitt. Mm. Då hade jag det, eller hur? Ja. Fast det var någonting du hade sagt. Ja. Så man delar med sig grejer ibland utan att tänka på det. Tänka på det, veta om det. Och det är inte lätt, eller hur? Ja. Och du kan ganska mycket om internet. Och jag kan ganska mycket om internet. Och jag tycker det här är svårt. Och det är en av de grejerna som jag delar med er idag. Som jag är en pappa, tydligen. Jag har barn i skolan. Och jag måste handskas med skolan. Jag måste handskas med barn. Jag måste handskas med internet. Och sen kom Kristina. Nu måste jag handska med integritetsfrågorna. Jag kan inte ens säga integritet. Så vi säger privat. Det är svårt. Det är jättesvårt och jag måste ställa krav på lärarna, men jag vill inte bli ovän med lärarna. För om jag blir ovän med lärarna eller skolsystemet, hur kommer det påverka Dylan här? Och det har jag i bakhuvudet hela tiden. Och vi pratar med vad vi ska dela, när vi ska dela, hur vi ska dela. Och jag får inte huvudet runt det. Och jag kan internet, så de som inte kan internet, liksom barnen får en iPad och skickas hem till familjer som inte har tid, det kanske bara är en mamma eller en pappa hemma, de knappast får ihop det, så får en iPad, de ska gå i internet. Sen ska vi prata om privat sfär, integritetsfrågor. Och det är svårt. Det är läskigt. Ska vi gå tillbaka där? Nu har jag liksom stått upp och rabblat lite och rabalder här. Det händer ibland. Så det hela började med att du ska få, vad ska du få för någonting som började hela det här? iPad. Du får en iPad i skolan, eller hur? Ja. Hur känns det? Det kändes pirrigt men kul. Pirrigt? Mycket ansvar. Är det? Varför då? Om du tar sönder eller tappar bort den behöver vi betala runt 1000 kronor. Nej, det behöver du inte betala. Va? Men nej. De sa ju det. De stod på kontraktet. Det stod på kontraktet? Kontraktet. Okej, skolan nu. Upprörd pappa här sitter i soffan på jobbet. Skolan skickar hem en tvåsidig kontrakt. Barnen ska skriva under med föräldrar att de ska betala 1000 kronor. Om de tappar bort sin iPad. Så inte nog med att de får en iPad. Det är bra. Det är liksom det är bra att de får en iPad. Det är ju bra. Men det är också mycket ansvar att slänga på en 10-åring. Och sen de vet. Liksom, tappar jag det här eller någon snår det. Då är det mitt ansvar. Och barn känner sitt ansvar. För vi har liksom varit på dem hela tiden. Tänk på det här. Tänk på det där. Nag, nag, nag. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Nej, nej. Men då måste jag fråga sig, har de rätt att göra det? Skulle inte skolan ingå i det som jag betalar i skatt och allt det där, så kan de sätta det här på barnen? Och kan alla familjer ha råd med det här? Nej. Nej. Vissa lever upp gränsen. Visst gör de det? Hur känns det för dem om de får liksom kanske risken bara att få betala? Det måste vara ganska kämpigt, eller hur? Ja. Ja, det gäller inte det heller. Vad gör du på din iPad? Man kan söka fram information, skriva på den. Okay. Men vi får inte skriva på den för ofta för vi måste oss lära oss skriva på penna. Det är fortfarande bra att lära sig att skriva med penna. Ja, sud. Ja, sud. Ja, det är sant. Kan du inte bara trycka på backspace, eller hur? Och suda. Det där suda är lite svårt. Men har du märkt att har du fått några regler med din iPad? Ja, man får inte spela på den på skoltid. Är det bra? Nej. Okay. Jo. Men har du fått några regler hemma? Har jag. Vad är det? Jag vet inte. Du vet inte? Inte så många kanske? Nej. Inte så hårda? Jag kanske vet redan reglerna. Ja, du kanske vet det. Ja, det är bra. Eller du kanske skit i dem. Uh-huh. Får man säga det? Skit. Oh. Men andra, har du samma regler som alla dina kompisar? Nej. Du har inte det? Nej. Vad finns det för andra regler med iPaden som du har hört? Vissa får bara ladda ner ett antal spel och vissa får inte ladda ner några spel. Överhuvudtaget? Mm. Så det är olika regler för olika barn? Ja. Pratar ni om det med lärarna? Nej. Nej, det gör ni inte. Okej. Okay. För så spelen angår inte lärarna. De angår inte lärarna? Det är inte så mycket. Okay. Det är mest med dem. Föräldrarna och barnen. Okej. Okay. Men det får ni inte spela på skolan i alla fall? Nej. Okej. Okay. Så det är någonting ni bara springer runt och gör? Okej. Okay. Hur är det med nätet på skolan? Liksom, nu har du en iPad. Ja.
Men den hur iPaden utan internet, det är, hur är det? Funkar det utan internet? Ja. Funkar det bättre med internet? Ja. Det är roligt med internet. Men har ni tillgång till nätet på skolan? Ja. Vi kanske man behöver gå in på någon hemsida och där och söka fram fakta eller något sånt. Okej. Okay. Får ni tillgång till nätet hela tiden? Nej. Inte. Ibland det är det ju så här pages, keynote och sådana saker. Okej. Okay. Så det, ibland använder ni grejer som inte använder internet och ibland använder ni grejer som använder internet? Ja. Okej. Okay. Men när du är på internet, kommer du åt allt på internet? Ja, det mesta. Det mesta, okej. Okay. Har ni pratat om vad ni ska göra om ni kommer på någonting på nätet som ni kanske inte borde se i skolan eller ni kanske borde se? Har ni pratat om det i skolan? Nej. Inte? Nej. Tror du det är någonting man borde prata om? Man behöver inte, jag tror inte man behöver ta allvarligt snack om det blir något, förutom att det blir något problem med det. Men... Så du tycker det är bättre att prata om det efteråt än innan? Ja. Uh-huh. Okay. Kanske bara ge en liten förvarning. Lite förvarning, lite text. Lite förvarning. Förvarning, det här kan vara pratbart sen. Det här måste vi prata om sen. Ja. Har du kommit på någonting på nätet som inte var så bra? Nej, inte än. Jag är 2,5 år på mig så. Du har 2,5 år kvar med iPad. Men okej, okay, när du lägger ner med iPad, är du färdig med internet då? Nej. Nej, kommer du inte ge upp det? Okej. Okay. Men hur gammal måste man vara för att använda internet? Jag har ingen aning. Du har ingen aning? Ja, det har vi sagt, det är ett rätt svar, eller hur? Ja. Om man inte har en aning så har man ingen aning. Men använder du, okej, okay, nu hänger vi ut pappa här. Använder du några program eller appar som du är för ung för? Ja. Någon Google app kanske? Ja. Ja, du har Gmail-konto, eller hur? Ja, mm. Jag har Instagram. Instagram? Hur gammal ska du vara för att ha Instagram? Jag tror 18. 18? Ja, jag vet inte riktigt. Om du, vem har du fått dem av? Mamma. Mamma. Ja. Internet. Vem fick du Gmail av? Pappa. Okej, okay, då är det liksom lik i familjen här. Det var lite, jag fixade Gmail, sorry. Stäng inte ner vårt konto, vi använder den. För det finns ju fall som de har stängt ner konto. När någon som inte var 13 gick på Google Plus så stängdes ner deras Gmail-konto. Så det är lite hit och miss vad man gör där. Men det beror ju på. Jag tycker att föräldrarna har ansvar, men de kanske kan ge tips. Föräldrarna tycker att man kan det så. Om man har koll på det, annars borde man lyssna på Google. Det är bra. Så för du jobbar ju på .se, så du vet. Ja, lite vet jag. Men som Google, jag kan inte svara på allt. Nej. Men det är sant, det är rätt. Så du tycker att Google får bestämma något. Ja. Och sen får jag som förälder stämma om. Ja, lite ja. Som filmer. De bara ger tips. De ger tips och råd på vad åldern är. Ja. Men om jag tycker att du kan hantera det. Ja. Och då är vi överens vad reglerna är. Då borde du få tillgång till det. Ja. Ja, det är rättvist, det tycker jag. Så jag kan delegera lite ansvar till dig. Men det, då får du ansvaret, eller hur? Mm. Ja, det är bra. Det kommer jag av med. Det är varför vi har ingen slides. Man kan inte planera det här så jättebra. Det glider in på bra grejer plötsligt. Det var det där med hur gammal man ska vara för att använda vissa grejer. Och just det. Lite av grejen var att vi fick från skolan uppmaning att vi ska skapa ett Gmail-konto till våra barn. Och jag hade redan gjort det. Så jätteupprörd var jag inte i just det här fallet. Men när det kommer ett uppmanande från skolan att säga hej, kan ni skaffa ett Gmail-konto för era barn? De är för unga. Punkt. What? Nej, det kändes inte rätt då. Då kändes bara, har jag gjort ett fel här? Så när jag gjorde det så tänkte jag skaffa ett Gmail-konto och sen tillåter jag det till Dylan. Han får använda det. Jag har delegerat ut det, men när skolan kommer ut och säger kan ni skaffa någonting till era barn så de är för ung för? Om man ska vara drastisk och dra ett jättehårt parallell, vi ska göra lite experiment på skolan, kan ni köpa en kvarting vodka till era barn? Liksom. Visst, det är ett hårt, långt parallell, men det är samma sak, kan ni bryta lagen? Och ibland gör jag det hemma,
Men det, jag har gjort ett val, men att få ett uppmanande från en myndighet eller en skola eller någon att göra det. När det finns familjer som inte är utbildade, som liksom har inte samma koll eller ber mig göra någonting som jag inte har koll på. Om det kommer från skolan, jag litar på dem. Jag litar på att de kan använda verktyg. Om jag skickar delen till slöjd. Jag är inte jätteslöjdig av mig. Men jag håller på att lära mig med symaskinerna där. Den är inte helt ofarligt. Folk ser ihop sig ibland. Men jag litar på att slöjdläraren har koll och berättar för barnen liksom de farorna som finns med en symaskin. Eller vad använder ni i slöjd, träslöjd? Allt möjliga farliga saker. Är det roligt? Ja. Men när ni kör träslöjd, får ni information vad är farligt? Ja, det finns till och med skyltar, det är typ huvudet och sen håret som är rött och gult som är farligt. Och där har vi skyltar. Och sen behöver man flätor för de långa hår. Okej. Så när ni går till slöjd så får ni information vad är farligt? Ja. När ni fick iPads fick ni någon information om vad var farligt? Den frågan kommer jag inte ihåg. Jag tror inte... Vi övar inte på den frågan. Nej. I'm off the list. Don't tell them. Men kommer ni ihåg när du fick din iPad? Är det någon som har sagt, var försiktig med det här eller tänk på det här eller något sånt? Har ni haft något sånt samtal överhuvudtaget? Ja, lite grann. Har ni det? Lite. Ja, men det är bra. Lite. Har vi haft det? Ja. Okej. Okay. Mycket. Ja, och ni har haft det i skolan? Ja. Vad tror du, fick du mer samtal på slöjden än du fick med iPaden? Både lite, lika mycket, men lika mycket. Lite mer med slöjden faktiskt. Okej. Okay. Jag vet inte hur vi ligger till med tiden. Jag vet inte var Kristina är. Jag tar bort den. 3 minuter. Är det något speciellt? Innan vi går tillbaka, är det någon som har några frågor medan ni har oss här? Alltså, vi har ingen svar. Vi har vårt perspektiv. Ni har ju barn, ni har ju liksom vänner, bekanta, ni sitter ju samma sätt som vi gör, så ni har er perspektiv också. Men vi tänkte det som var här och dela med vårt perspektiv på den här lilla biten och den här svårigheten som vi alla har. Och det kommer behöva, alltså jag har svar på frågan hur vi får folk engagerade, vi måste prata om det. Alltså jag och Dylan har haft en härlig resa de här 3 veckorna där vi har suttit, och det var mer jobb än ni trodde, eller hur? Ja. Ja, men det här är enklare än vad jag trodde. Håll med, det är ganska bra när du är här. Det är svårt. Vad båda skolorna har gjort? Du menar vad båda skolorna har gjort med iPaden? Gmail-kontot har jag lite svårt med för att jag har redan skaffat ett konto till honom. Men man kanske borde säga att vi ska använda det på det här sättet, lite mer information bakom det genom tänket, vad man ska ha Gmail-kontot till. Fråga om man har någon tips på hur man skulle kunna göra det på ett annorlunda sätt. Alltså om man skaffar ett Gmail-konto oftast för, som jag pratar med läraren, jag frågar det, liksom, vad ska ni ha Gmail-kontot till? Och så får jag alltid inleda med, jag är inte här för att göra det svårt för dig, jag förstår att lärarna har ett svårt nog jobb. Alltså, de får här en iPad, varsågod, gör något pedagogiskt med det, lycka till! Och så sitter de här 32 barn i ett stort klass och 15 om de har tur och liksom den liksom rosa molnklassen. Och sen ska de göra något pedagogiskt med det här verktygen som de inte fått tillräckligt med tid att liksom sitta ner och lära sig hur man ska göra det på ett bra sätt. Så de tar det som någon annan har gjort. Någon annan har använt Gmail för att få Google Docs för att dela dokument. Så liksom i mitt sätt att lösa problem så finns det något annat sätt att göra det. Finns det något annat sätt att dela dokument? Och då liksom, är det skolans ansvar? Är det kommunens ansvar? Är det regeringens ansvar? Som när vi använder Google, jag vet inte hur det är med Google for Education. Var landar de här dokument? De är i cloudet, men vilken del av cloudet? Har de landat här i Sverige? Och jag brukar använda det som jag tänker väldigt långt ibland i onödigt. Och jag tänker, jag springer på stranden i Sverige. Jättebra, vi tar bilder. Jättebra, men då springer något barn bakom. I Sverige någon springer naken i den här höjden. I Sverige det är ingen grej. Man tänker inte på det. För det är liksom, det är naturligt. Och det är fine. Men då lägger jag ut sin på Picasa, så lägger jag ut bilden med naken barn. Då sticker den iväg kanske till USA. Och då liksom, de plockar inte Google, de plockar på linjen på väg dit.
Och då är jag plötsligt kanske en pedofil. Eller nu streams det. Ja, klipper bort den biten. Vad har jag fått för rykte på nätet nu? Liksom, men vi pratar inte med barn om du lägger ut det här, om han lägger ut det. Och sen kommer det 10 år senare, någon plockar upp en bild och det står en text där han gjorde si och så. För vi lägger ut barnens information någonstans utan liksom ge hänsyn till vart det kanske landar. Nu är jag ute och rabblar igen, men liksom, så är det med de här frågorna. Det är så många frågor att det bara leder till fler frågor och fler frågor och fler frågor. Och det är svårt att ha svar. Det är svårt att man vill ha en dialog. Vi behöver mer dialog. Det är där. Där tycker jag att du sammanfattar också mitt perspektiv. Och jag tycker att David var inne på det också. Det handlar om att ställa frågor och fundera på vad man vill och hur man vill. Och att vi faktiskt har rätt att bestämma själva. Och vi har ett ganska stort ansvar. För att ta reda på hur det här fungerar och inte fungerar och vad vi vill och hur vi vill att det inte ska fungera. En halvtimme tänkte jag att vi tänkte lämna åt kaffe. Så om det är återsamling 20 i, det är ganska bra att infinna sig 5 över halv då för att vara säker på att man är på tid. Tack så jättemycket.